igen, luta er tillbaka och njut. Här kommer Lasse Lundahl. Ja, Lasse, vad säger du om lite musikalmelodier? My Fair Lady i dina kvarter. Jag har gått här för, men jag märkte då inget särskilt med de stenar som jag trampar på. Men nu står vart hus i ett magiskt ljus, för jag är ju i dina kvarter. Kan en lärka slå mitt i stadens hus? Kan syreder stå i blom i detta bleka ljus? Svet var port och grind av en västande vind. Är det bara i dina kvarter? Så hårt är nerverna spända. Jag är så nära dig nu. Och när som helst kan det hända att porten öppnas, dörren slås upp, och där står du. Så om man frågar mig vart jag helst vill, finns det ingenstans jag hellre ville vara på. Jag är så nära dig nu. Och när som helst kan det hända att porten öppnas, dörren slås upp, och där står du. Så man frågar mig vart jag är.